Hej och välkommen till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på i Johannesevangeliet och nu kommer fram till kapitel 10. Och då börjar Jesus så här: sannerligen, sannerligen säger jag er, den som inte går in genom grinden till fårens folla utan klättrar in på något annat ställe, han är en tjuv och rövare. Men den som går in genom grinden är fårens herde. För honom öppnar grindvaktaren, fåren hör hans röst och han kallar sina egna får vid namn och för ut dem. Och när han släppte ut sina egna får så går han före dem och fåren följer honom, för de känner igen hans röst. Men en främling följer dem inte utan de flyr från honom, därför de inte känner igen främlingens röst. Denna liknelse talade Jesus till dem, men de förstod inte vad han talade om. Då sa Jesus än en gång till dem: sannerligen, sannerligen säger jag er, jag är grinden till får, alltså vägen till fadern kan man säga, vägen in i Guds rike. Alla som har kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren hör inte på den. Jag är grinden. Om någon går in genom mig ska han bli frälst. Han ska gå in och gå ut och finna bete. Och det tycker jag är ganska intressant här. För det handlar ju om att när fåren kommer ut på bete så finner de ju näring, finner en plats att få näring. Jag ser det alltså att vara vid, så här, vid Jesu fötter, få näring, få utveckling i honom. Så det kan vi fundera lite grann på. Får du bete varje dag hos Jesus? Tack så mycket.